Marzieh Khair Shah föddes i Afghanistan 1996, men redan året efter så flydde hennes familj till Pakistan och Iran. Det var början på hennes långa flykt genom Mellanöstern och Europa till Sverige 2015. Det var en tid präglad av stor oro, människosmugglare, flyktingläger, rädsla att inte överleva och en overklig verklighet. Och nu har hon skrivit boken Berättelsen inuti en flykting, där hon berättar om vad hon och hennes familj gick igenom. Och nu är du här hos oss. Varmt välkommen hit, Marzieh. Ja, men vi kan väl börja med att bara att du berättar varför du ville skriva den här boken inuti en flykting. Ja, jag själv har gått igenom den här resan. Och sen så den senaste tiden så har jag märkt att det händer mycket i världen. Det är krig överallt. Och i Afghanistan situationen har blivit värre. Mm. I Ukraina det är samma situation där. Tyvärr så det är många människor som flyr. Och då tänkte jag, vad är mitt ansvar? Vad kan jag göra? Vad jag kan liksom ge tillbaka? Och då tänkte jag, genom att skriva den här boken, berätta inuti en flykting, så kan jag berätta det berättelse som är inom mig liksom, när jag tog mig till Sverige. Mm. Och jag tycker det är så himla viktigt att kunna dela med sig av sin historia, för att då kan andra människor också våga berätta och andra människor kan få en bättre förståelse på vad innebär att liksom fly från ett land och lämna allting och komma till ett nytt land. Mm. Och på första uppslaget i boken så är det en karta över den farofyllda resan som ni tog på vägen hit, och det är också den vi ser här. Vad var det värsta du var med om? Vad minns du från den tiden, den flykten? Ja, det var mycket faktiskt, men jag minns att liksom, när jag var mitt i havet så kände jag att liksom, vad är det här för någonting? Varför är jag här ens? För att jag mådde jättedåligt. Och jag har skrivit i boken också att liksom, hur jag mådde, hur jag kände. Men det var ju den här känslan att du mår så himla dåligt och du inte vet att du kommer ens landa på ett land liksom. Mm. Och du känner att oj, men jag vill hellre dö än att liksom fortsätta vara och må så här liksom, dåligt. Ovissheten att inte veta. Ja, ovissheten och det att du ser att din lilla syster, din mamma, dina syskon mår också jättedåligt. Och andra barn som var också med. Mm. Så det gör också att liksom, man blir så himla rädd och man inte vet vad som kommer hända. Liksom. Mm. Och vi ser ju här, det är en enormt lång väg som ni tog er. Och dessutom, längs den här färden så var ni också tvungna att lägga era liv i människosmugglares händer och lita på dem. Alltså hur var den känslan och den resan att göra det? Jag minns, jag har skrivit i boken också att min pappa sa ju till oss att liksom, men vi ska lita på människor som ljuger hela tiden. Mm. Och när man har inget annat val, då ska man lita på människor som ljuger. Man vet att de ljuger konstant. Och man är rädd också. Okej, jag har lämnat allting, att mitt liv har lämnat över till de här personerna. Och de här personerna kommer att liksom hjälpa mig på något sätt. Vad var ni rädda för skulle kunna hända? Alltså, dessa människor som ljuger, det är de här människorna också som kan lämna över det till polisen. Den här de människor som kan kidnappa dig också och senare säga att men vi behöver pengar till exempel. Eller det är många som har blivit också våldtagna. Mm. Jag har skrivit om hemska liksom, saker som jag har hört från andra familjer, saker som har hänt dem. Och jag är så himla tacksam att det här har inte hänt min familj. Mm. Men det är hemska saker som har hänt. Och det hade ju lika gärna kunnat hända. Våldtaget kvinnor. Ja, och också att bara lämna människor till sitt öde. Exakt. I bilar eller båtar. Ja, mitt i ingenstans. Liksom. Och det här var, människosmugglare var bland annat då i flykten från Iran in i Turkiet. Mm. Och din pappa var tvungen att stanna i Teheran på grund av hälsoskäl. Så att det var resten av familjen som då fick förlita sig på dessa människosmugglare. Exakt. Du skriver också väldigt målande och liksom, det blir dramatiskt i boken om hur ni får sitta i bilen i 17-18 timmar. Den kommer inte ens stanna för att ni ska få gå på toa. Nej. För det vågar de inte. Nej. Hur är det att sitta i en trång bil med sin familj och inte veta ens att man är på väg åt rätt håll? Alltså jag kände bara jag kände som ett får. Vi var ju som liksom jättemånga får samtidigt bakom en bil. Och man pressar och bilen kör i jättehög hastighet. Och du vet inte ens om du kommer liksom klara av den här resan, om det blir någon olycka.
Men det är också det här att liksom, det är alltid liksom den här oviss, liksom, du vet inte ens vad som kommer hända. Och den här ovissheten, det gör också att liksom, man är hela tiden väldigt, väldigt förvirrad. På helspänn. Men Marcia, du, till slut så kom du hit till Sverige, men då kom du också hit helt ensam. För längs vägen så tvingades du skiljas ifrån din familj. Var är din familj nu? De befinner sig i Tyskland faktiskt, i norra Tyskland. De ville också komma till Sverige, men om jag ska kalla den för öde så blev det inte så. Så jag blev kvar i Sverige och de är kvar i Tyskland, helt enkelt. Så ni är någorlunda nära varandra globalt sett och de är i säkerhet, men ni är inte i samma land? Nej. Hur känns det? Det känns, även nu efter liksom 6 år, så känns det ändå jättejobbigt. För att jag vill jättegärna vara i samma land med dem. Jag säger ofta att det behöver inte vara att vi är i samma stad, men så länge vi är ett och samma land, det räcker för mig. Liksom. Mm. Förstås. Hur har det varit för dig att komma hit till Sverige alldeles själv? Och som du sa inledningsvis, ett helt nytt land, ett helt nytt språk. Mm. Och vara ensam i början. Det är väldigt kämpigt, för att man ska ju lära sig jättemycket och sen så blir man helt ensam på en gång. Och det är verkligen jättetufft, för att du försöker kämpa för ditt liv, du vill ha ett bättre liv, men det är samtidigt att du tänker också, du har den här trauman bakom dig. Men för mig var också att jag tänkte hela tiden på min familj, att hur ska det gå för dem, om jag kommer att få stanna i Sverige eller inte. Så det är de här tankarna som kommer till en. Att det här nya landet, kommer det här nya landet acceptera mig? Mm. Och du flydde ju från Afghanistan redan som litet barn. Och sen så levde ni en lång tid i Iran. Lämnade det där. I dina gamla hemländer, om vi ska kalla det Afghanistan och Iran, så är ju alltså världens blickar riktas ju dit nu med tanke på situationen. Hur ser du på situationen i Iran och i Afghanistan? Väldigt sorgligt, men samtidigt jag är glad för just Iran, att kvinnorna står för sina rättigheter. Men det är samtidigt jättesorgligt att till exempel i Afghanistan, kvinnor, de har inte sina grundläggande rättigheter. De får inte nu ens gå till skolan. Mm. Och det är hemskt. Alla kvinnor borde få liksom, åtminstone gå till skolan, bestämma om de vill ha sjal eller inte, som det händer nu i Iran. Men jag tänker samtidigt att det har hänt någonting positivt också. Att kvinnorna kämpar ju. De vet att vi orkar inte mer. Och vi vill liksom få tillbaka våra rättigheter, helt enkelt. Stå upp för sina rättigheter. Ja. Marcia, du har en otrolig historia bakom dig. Tack så hemskt mycket för att du kom hit och delade med dig av en liten bit av den. Tack så mycket. Boken heter Berättelsen inuti en flykting.